Hello everyone and welcome. Today we'll be going through the first election debate in Sweden for the election of 2018. This clip is taken from SVT, the Swedish television. You can find the link to the original clip below. Men nu är det här förslaget som låg på bordet och jag konstaterade att de medmänskliga konsekvenserna skulle bli alldeles för stora om vi skulle stoppa det här förslaget. För vad det handlar om det är att de här personerna kom hit när de var minderåriga, de var barn. Under den tiden de låg i ansökningsprocessen så ändrades den tillfälliga lagen kom till. Det blev mycket stramare och dessutom så var det orimligt långa handläggningstider på Migrationsverket. Som liberal så vill inte jag att enskilda människor ska straffas när systemen fallerar. Därför vill jag ge dem en chans i 3 månader, i juli, augusti och september, möjligheten att få sin chans prövad på nytt. Och har de möjlighet att plugga, kan de försörja sig själv, så kanske de också får möjligheten att stanna i Sverige. Och har de inte det, då får de också avslag och då får de lämna helt i sin ordning. The asylum seekers that she's talking about have been in Sweden since 2015. That's a pretty long time to be in a country without becoming a part of it. And it also makes me wonder if they really want to be a part of it if they haven't learned the language by now, right? And in later years it's also been shown that many of these so-called children have been lying about their age to get more benefits when they are applying for asylum in Sweden. Nu vet vi ju i ärlighetens namn inte om de var barn eller inte. För att en betydande del av dem var ju inte det trots att de sa att de var det. Men det har kanske ingen betydelse för Annie Lööf. Sen är det ju fortfarande så att de saknar skäl att stanna i Sverige. Och då är frågan så går Annie Lööfs flyktingpolitik ut på att så många människor som möjligt ska flytta till Sverige och bo här och leva på svenska skattebetalares bekostnad? Eller går den ut på att faktiskt hjälpa flyktingar som har skyddsbehov? Jag vet vad mitt svar för mitt parti är på den frågan. Vi hjälper riktiga flyktingar. Vi kommer att hjälpa avsevärt fler flyktingar än vad Annie Lööf och någon annan här någonsin kommer att göra med sin politik. Därför att vi prioriterar den rätt. I believe that if any of them were lying about their age, they should be denied immediately, because that would just show that they are untrustworthy and would thus fit poorly into a country that has its foundations based on trust. Not to mention that they have been soaking up 3 years worth of welfare benefits. When the wave of asylum seekers came, the government had prepared about 37 billion Swedish coins, or about $4.3 billion. There were 320 million people on the run worldwide, and about 100,000 came to Sweden. So Sweden did a wise thing and spent 92% of this sum on the newly arrivals that had made it to Sweden. This includes free dental care, not even natives get this perk, medical care. We natives do get this perk if we want to wait 1 to 6 months depending on what the problem is and the queue size. Free housing, also a perk that we natives don't receive. And of course the most important one, free money. If you add all of the support up, a family can receive a total of 32,000 Swedish or $3,800 a month. Alltså vi har hundratusentals människor som redan har rätt att vara i Sverige men som saknar gymnasiekompetens, som saknar alla former av anställningsbarhet. Är det inte rimligare att vi fokuserar på dem än att vi nu ska fokusera på ytterligare 9000 vuxna afghanska män som inte har skyddsskäl? Men du Jimmy Åkesson, en del av de här går på gymnasieprogram idag. Många av dem kan svenska och en del av dem jobbar också extra vid sidan om. Jag har träffat de här. You heard that right. Even though they haven't been granted asylum here, they're still allowed to go to school here, meaning that the taxpayers have to pay for it, even though they might not become Swedish citizens. Men migrationspolitiken är för mig också mycket bredare än så. För det handlar om att både hjälpa i närområden, som är oerhört viktigt. Det handlar om en EU-gemensam politik där vi måste ta ansvar, solidariskt ansvar. Vi kan inte återigen i Europa och i Sverige gå in i nationalismens mörka återvändsgränd. So nationalism is a dark dead end. Being proud of your country is something bad, something to be feared. This is something that's very scary to hear from a politician, someone who actually wants to lead the country. And yet, she obviously hates Sweden, or if she doesn't hate Sweden, she at least is not proud of Sweden. But this also means that she will not do everything in her power to make sure that Sweden is a country to be proud of.
People like her are scary because you never know when they're going to make their move to make sure that Sweden is a country that you cannot be proud of. I would argue for the other way. Be proud of your country, and if you can't, then improve it until you can. Nationalism is something to strive for. When people feel that they are part of something great, they will be more encouraged to keep it great and working extra hard. But it's also a great unifier to be proud of your country, because then you have something in common with your other countrymen besides your religion or your skin color or something like that. You can both be proud of your country together. Jag tycker det är intressant när Jimmy Åkesson tar upp att han vill ha en mycket stramare migrationspolitik. För poängen med politik är ju att ni tillåter bara asylinvandring om det är danskar, finnar eller norrmän som har hamnat i krig. Och det är i praktiken en avskaffad asylrätt. What she's referring to here is the Dublin Agreement, which is supposed to apply to all EU states. And it basically says that if you need to seek asylum in the EU, you shall do so in the first safe country that you arrive in. And then from there you can move on to other countries. And the only neighboring countries that Sweden have are the ones that she is stating. En ny mätning från DN Ipsos visar att 6 av 10 svenskar tycker att Sverige ska ta emot färre flyktingar. Och frågan är nu till er alla här, vad tycker ni? Upp med en hand, den som tycker att antalet flyktingar till Sverige ska minska. Det går inte att ställa frågan. Du ställde frågan. Jag vägrar svara. Det är jättelätt att svara på det. Ulf Kristersson, du räckte upp handen. Jimmy Åkesson. Det är bara 2 händer. And there you have it. Most of the politicians in Sweden try to guard their backs from everything. And in this case, it's kind of obvious. 2 of them raise their hands in agreement and the others start saying, "You can't ask the question like that. The question is wrong." You can either take this as they can't decide if they want more or less, or more likely that they just don't want to appear racist on TV, since they have been spouting out that everyone who wants less immigration over the past 4 years are racists, and that includes politicians as well as the media. Ja, en röst på Miljöpartiet är en röst på medmänsklighet. Jag vill börja med att ge all heder åt Annie Lööf som står upp för humanismen i en tid där vi ser att parti efter parti stramar åt både retoriken och i praktiken hur man vill behandla asylpolitiken. Vad säger du om Stefan Löfvens sätt att resonera? Yes, you're really good humanitarian. If half of the money that was used for the immigrants in Sweden had been sent to the affected areas where all the shelters are, we could have helped about 2 million people instead of 100,000. And when I say help 2 million, I mean for a year. And if we had put the entire budget there, we could have helped 4 million people. That's like 7 or 10% of all the refugees. Ja, jag tycker naturligtvis att vi ska ha en solidarisk flyktingpolitik på EU-nivå. Och om alla EU-länder hade tagit sitt ansvar före 2015 hade vi aldrig sett den tillströmningen till Sverige och Tyskland och Österrike som vi såg då. Då hade vi kunnat fördela flyktingarna solidariskt över EU och det är det som är i praktiken ohållbart. This is why we don't want any more immigration. Where is the humanity in accepting people that want to hurt the Swedish people? And this is not even including all the gun increase and the hand grenades increase. Not only that, but she calls herself a feminist. And this was supposed to be the first feminist government in the world. And look how little they care about the females in Sweden. The rape rates have nearly tripled since 2012 when all this started. That's horrible. These are clearly the wrong people to accept into Sweden. And if this continues, we're going to have to start castrating the rapists in order to make this stop. Det här är ett system som kommer att leda till att människor stannar i läger. Jag har varit i flyktingläger. Jag vet hur det är när man i generationer tvingas stanna i flyktingläger där ingen vill ta emot en utanför flyktingläger. He said he's an expert. You heard that right. She's been to one of these camps and now she's an expert for how it is to live in these camps for generation on end. Sort of makes you wonder if she's been to Rosengård or another one of those no-go zones in Sweden. But all these people have the option to return to their own countries. And there is a saying that if you won't stand for what's right, don't expect anyone else to do it either. Basically, they have a responsibility to try and fix their own country. And if they decide to abandon their own country, then they should leave their rotten ideas there so they don't infect the new country as well.
Jag tycker det är ologiskt att på de jobb där vi inte har brist på arbetskraft här i Sverige, som vi faktiskt kan anställa de som finns i Sverige, att de ska hämtas från andra sidan jordklotet. Det tycker jag är mycket ologiskt, och den frågan ska också in i det. Men varför har du inte gjort något åt det då? Nu har du haft statsministerposten i 4 år. Du har ju kunnat åtgärda det här, men det har du inte varit intresserad av. Utan det är återigen, nu när det är 4 månader kvar till valet, då lovar du någonting, men du genomför det inte sen när du får chansen. Oh, he thinks it's illogical. I would say not really. This is the gasoline tax in Sweden, a whopping 49% of the cost. They keep increasing it because they want to encourage people to drive less. So what do you think will happen if they keep increasing the tax on working? A lot of the industries come up with some really smart tactics. Let's take, for example, the construction industry. So if you have some rudimentary work that needs to be done, something that you don't need that much of education of or safety or whatnot, then you could just hire another company to do it from outside of Sweden. Then you don't have to pay the employer tax, which will decrease your overall cost with 23%. And since the countries they hire usually demand less in tax in general, this means that the worker get almost the same salary as the Swedes, but the company have to pay about 1/5 less for the completed construction. So this statement is scary to hear from someone who wants to increase taxes more. Not to mention that over the last 4 years he has increased the tax for small businesses with another 5%. It's like he has no idea what effect increasing the taxes will have on the people that are forced to live with it. Ja, så vi måste helt enkelt. Det här är en ödesfråga för Sverige. Ska Sverige kunna förbli ett internationellt öppet land i framtiden och ta hem alla de historiska framgångar som Sverige har haft som ett land som deltar fullt ut i världen, då måste vi klara av integrationen. We are not really contributing that much to the world, at least not in the later years. We have been in our own little bubble where everything is nice and cozy, which is really obvious if you watch several of our politicians, as they believe that everyone is the same if they only have the same amount of money. Let's continue. Och det är att jag är stolt. Jag är stolt över att vi tog emot de som flydde från kuppen i Chile från Santiago. Jag är stolt över att vi tog emot de som flydde från Prag. Jag är stolt över att vi tog emot de som flydde från inbördeskrigets helvete i Sarajevo. Och jag är stolt över att vi tog emot de som flydde från Syrien. Det är mitt Sverige som jag vill se. And as far as I know, these costs don't include state-funded jobs that the immigrants have received. Sweden has now become known as the rape capital of Europe. Now that's something to be proud of, right? Oh, and also, we can't forget that only 5% of the immigrants that have gotten a job did so without having it subsidized by the government, meaning 95% of the immigrants are still on welfare. Jag vill inte höra Sveriges statsminister stå och prata på en pressträff om att barn till papperslösa ska förvägra skolgång. I Sverige får alla barn gå i skolan. Stefan Löfven. What? Did you hear that? If you're tired of a kid, send it to Sweden, and we will take care of the education free of charge. This man is insane. With an attitude like this, we might end up receiving all third world children here, where they will get free education at our taxpayers' expense. I don't know if this law is still in effect, but the last I heard, we can't deport someone who's still in elementary school. There was also a lot of talk about it a few years ago, because immigrants that were due to be deported just kept failing their classes, so we couldn't send them off. I EU håller vi på att göra upp. Förhoppningsvis så kan vi komma i mål nu vid halvårsskiftet. De regelverken blir till ganska stora delar bindande för medlemsländerna. Och då har vi att förhålla oss till det. He says this like we have a choice. Since 2010, there was a change in the Swedish constitution that we must be a member of the EU. And as such, we need to follow all its rules, meaning that if any politician decides to go against something that the EU has declared, they will be punished in accordance with Swedish law. It could be a fee for every day that they refuse, or jail time. So if the EU decides on a joint army and wants us to disband our own, then we have nothing to say about it. Or if they decide to increase our membership fee, we also have nothing to say about it, since the politicians would break the law if they disagreed. And the worst part is that it will take at least 8 years to remove it from the constitution. And the only party that has tried to prevent us from becoming EU's puppies were the Sweden Democrats.
Och därför så är jag ju såklart kritisk mot det här beslutet som regeringen nu är på väg att fatta om de här 9000 unga afghanska männen. Därför de har inte asylskäl. Det är riktigt att utredningstiden har tagit lång tid. Delvis därför att några har lämnat en felaktig uppgift om sin ålder. Men också för att det kom många på en gång och vi har en väldigt rättssäker hantering. What can I say? It makes sense. If they lie about their age, why should we keep them? Att arbetskraftsinvandring ska vara reglerad, det är helt klart. Vi kommer att ha ett väldigt stort arbetskraftsbehov de kommande åren. Vi har en åldrande befolkning. Vi kommer behöva folk som både är snickare och busschaufförer och i vården och liknande. Så vi får väl se hur behoven kommer att se ut framöver. What can I say? I don't agree with her. If we take a look at the population pyramid, which is probably what she is referring to, well, it's turning into a pillar, and that's a good thing. It means that the country is maturing and that we can start focusing more on automating and making sure that the human lifespan becomes more pleasant. In other words, less work. Instead of getting more constructors, maybe we should get some better technologies, like investing in 3D printing of buildings. Or for the buses, we could always get self-driving buses, or maybe some metro stuff like they have in Denmark with self-driving trains. Att de allra flesta flyktingar, du sa själv tidigare att det är 65 miljoner flyktingar runt om i världen idag. De lever ju som det du beskriver. De lever i flyktingläger i bästa fall. I bästa fall gör de inte ens det. Och det är ju den prioriteringen som du inte förstår att man måste göra. Det är bättre att man lever i flyktingläger och får de basala behoven tillgodosedda än att ett litet antal relativt sett ska få möjlighet att komma till Sverige och leva på svensk välfärd resten av livet. Yeah, 65 million does sound correct. Let's have a look at the economical welfare that they are receiving. The immigrants, they get 41%, and the natives, they get 51%, and the purple part, that's the current refugees, right? So once you have gotten asylum, you move into the blue part, and while you're still waiting, you're in the purple part. So if we just look at this, pretty much half our welfare is going to immigrants. Det gör de inte. De bidrar till det svenska samhället. Precis som Jonas Sjöstedt sa, vi har chilenare, vi har människor som kom från kriget på Balkan som bidrar till det svenska samhället. Det gör syrier och afghaner också när de kommer in i samhället. Ja. De vill ingenting annat. Vill de sitta och leva på rissäckar och paket från UNICEF? De flesta får ju göra det i alla fall. Vi kan inte ta emot 65 miljoner människor. Det är utbildade människor i Syrien som kommer hit för att de flyr från krig. This is the education levels of the different immigrants that are arriving to Sweden. So if you look at purple and orange, if you have those two, it's really hard to get a job because you usually need higher education than that. So blue is usually minimum, and green, that's really good, and gray, it's even worse than purple because that probably means you have nothing. And looking at this, it's really hard to agree with her statement that most of them are highly educated when they arrive to Sweden. 65 miljoner människor flyttar till Sverige. Jag tror inte ens att du och Miljöpartiet tror eller tycker det. Men det låter nästan så. Därför att vi kan inte, Europa kan inte ta emot 65 miljoner människor. Det betyder att människor kommer att leva i flyktingläger oavsett vad du och jag tycker om det. Huvuddelen bor i utvecklingsländer, i flyktingläger eller blir mottagna i utvecklingsländer. Ska inte rika Europa då på ett solidariskt sätt ta emot dem som kommer till oss? Det är humanism, det är medmänsklighet och det är det Miljöpartiet står för. 65 miljoner människor? Nej. This seems to be pretty much a recap section, so about 5 to 30% of the immigrants that we receive over the past 60 years has a real job, meaning it's not being subsidized by the government. And also we can help about 20 times as many people if we don't have to bring them to Sweden in order to help them. This sort of makes me wonder who's the humanitarian of the two. Thanks for watching and see you guys next time.